riktigt. Jag är på G, jag ska berätta min historia för det börjar femma jag på. Nej, du måste göra rätt, mannen. Okej, okej. Gör en vanlig takt, mannen. Ska gå hela tiden likadan. Okej, okej. Det här är Mohammad. Och det här är Sam. Zöp. Det är två killar som har ganska skön attityd, tycker jag. Ser som en kändis, eller? Ta bort din kamera. Det här kan bli en match med juryn. För jag vet att jag är grym och jag kan köra min grej. Vad är din grej? Min grej är att sjunga och rappa. Ja. Om jag säger så här, nej, Mohammad, du ska inte vara med oss i Idol. Du är för dålig. Jag ska säga, jag kom hit och säger det framför mina ögon och sånt. Fast det har de ju precis gjort. Ja, jag vet, men... Ja, där satt han ner foten. Ja. Ja. Shit. Tjena, tjena, hej, hej. Välkommen. Tack så mycket. Vad heter du? Mohammed. Och du är från Göteborg? Jajamän, Nödinge. Nödinge? Ja. Vad ska du sjunga? Jag hade tänkt mig sjunga på kurdiska. Okej, ja. Du vet att vi kommer inte släppa någon platta med någon som sjunger på kurdiska. Det är mer på engelska. Det blir ingenting med det ändå. Kör någonting på engelska. Engelska, det är bättre för din egen skull. Engelska? Mm. Ja, visst. To my gangster nation, da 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 da, for revelation. When the game is on, you know what I do for you, and my homies on the back. All I wanna do is for my life. Fuck your wife, I take your wife. Yeah. Vet du, för jag måste bara säga en sak. Det var ju inte någon rapper vi sökte här. Ja, jag vet. Men du vet vad problemet var? Jag är faktiskt bajenördig. Det är därför. Vet du vad? Jag måste bara säga... Jag är bajenördig. Men du... Vet du vad jag skulle göra? Jag skulle ta det. Nej, men jag måste bara fråga en sak. Du går med hit. Jag måste bara säga en sak. Bara värsta gettot. Jag bor i Los Angeles. Jag får en puff i ryggen. Du är cool. Men vet du vad? Det är inte coolt. Nej, jag vet. Det är inte coolt. Men han är bajsnödig. Ja, det är faktiskt sant. Tänk dig själv i min situation. Precis hejdå, så att det är Big Mac Company. Gå ut härifrån. Jag kan inte säga det. Men jag vill snygga en, alltså. Ja, gå ut härifrån. Men K, vill ni ha mina 42? Nej, det vill vi inte. Vi är fyra. Vi är jätteimponerade. Du är så cool. Gud, vad cool det är. Stackars Jide. Jag fick en puff i ryggen. Vad fan, du tror att jag är något, va? Han var rätt aggressiv, alltså. Det där var småbarn. Skit i dem. Han har säkert en brorsa däremot. Han vill inte jag träffa. Skyddsvästar till juryn. Tre stycken skyddsvästar till juryn. Det är polerman innan, eller hur? Ja, nu ska vi köra. Vad heter du för det första? Sam. Sam? Yeah. Coolt namn. Mm. Skön t-shirt, det gillar också pengar. Yeah. Cash. Cash. Cash is king, man. Det är fett. Kör igång. Yeah. Hårt. Visa vad det går för. Vad ska du köra, Sam? Jag ska köra Suavemente, en spansk låt. Mm. Elvis Crespo. Okej. Okay. Ja. Välkommen. Suave, bésame, bésame. Suave, besa otra vez. Suave, te quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, besa, besa, besa un poquito. Besa, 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 besa otro ratito. Ey, yeah, jag vill känna en puss, jag vill haffa en guss. För jag fixar lite knull, för det är nu det gäller. Här i Göteborg, Idol är här och jag ska bli fett stolt. Yo, tack för mig, rest in peace, Tupac och Madonna. Vad konstig blandning. Tupac och Madonna. Ja, men det är Madonna, Madonnan. Ja, de är tunga. Jag skriver först Madonna. Yeah. Men vad betyder det bäs, bäs? Bessa med? Ja. Jag vet inte, det är något spansk shit, men det låter nice. Ja, det låter fett. Yeah. Du, så här är det. Det här är liksom inte ditt forum. Forum? Alltså forum, det är inte just den här tävlingen, tror inte jag är din grej. Där tror nej, jag. Nej, lyssna, alltså, jag kommer inte för att ta min biljett. Nej, men den kan du inte ta. Ja, men får du inte. Jag svär på Gud, hade Kish då de varit där fått den direkt? Nej, nej, jag tror inte. Jo! Nej. Jag svär på, alla har sagt det. Nej, vet du vad, det här var inte bra. Tyvärr. Tack. Fan, du var jävligt sexig alltså. Ja, det var det pluspoäng för. Här var det plus. Hur gammal var han? 16? Ja, du får ju ta som en komplimang. Tanten.